Att lägga text på en cirkel har jag tyckt är lite trixigt. Därför att på nedre halvan av cirkeln vill jag ju vända läsriktningen så att man får rätt läsriktning även här nere. Det har jag slitit mitt hår över många gånger. Men nu tror jag att jag har hittat tricken som gör att jag kan få det exakt så som jag vill ha det. Häng med så ska jag visa hur jag gör. Innan jag börjar så ser jag till att jag har panelerna för tecken och stycke tillgängliga. Om du inte har dem så ligger de under fönster och här nere där det står text. Och tar man fram den ena så brukar den andra komma på köpet. Sen börjar jag med att rita upp en cirkel. Jag väljer ellipsverktyget och så håller jag shift nere för att det ska bli en cirkel. Och när jag har ritat upp den så kan det vara praktiskt att placera den precis i mitten. Det är inte nödvändigt, men jag tycker det är praktiskt. Och här har jag ställt in så att jag justerar mot ritytan. Så då behöver vi bara trycka där och där. Så hamnar den exakt i mitten av min yta. Sen kommer det första tricket. Det här är ju nu en hel cirkel. Men för att jag ska kunna vända riktningen här nere så behöver jag dela den i två halvcirklar. Och det gör jag med verktyget sax som ligger här under suddgummit. Så jag tar saxen och så klickar jag en gång på varje nod här i kanterna. Just nu ser det exakt likadant ut, men om jag tar och väljer markeringsverktyget så ser du att nu är det två halvor på det här viset. Och så ska jag placera den första texten, så då tar jag textverktyget, håller ner och väljer text på bana. Men innan jag nu börjar skriva så går jag till panelen för stycke. Och så ser jag till att jag har centrerad text. För då kommer det att bli mycket enklare att placera den sen. Och sen klickar jag någonstans på min bana och skriver min text. Och när jag har skrivit den så tar jag och väljer markeringsverktyget igen. En text på bana har tre stycken små pinnar. Här går det ut en pinne precis i mitten och den visar exakt var centrum av texten är. Och här går det ut en pinne och här går det ut en pinne. Och de två pinnarna visar var den yttre möjliga gränsen för texten är. Och i och med att jag nu har en perfekt halvcirkel så är det smidigast att jag tar pinnen här. Man ska akta sig för att röra den lilla kvadraten. Jag tar pinnen och så drar jag pinnen ända ner till halvcirkelns slut. Och sen tar jag denna pinnen och drar den ända ner till halvcirkelns slut. Och då ser du att texten följde med och att mittmarkören följde med och ställer sig nu precis på mitten här. När jag har texten fortfarande markerad så kan jag ta och passa på att göra den lite större också. Sådär, och nu är den klar till att börja med. För nu ska jag lägga texten på den nedre delen av cirkeln. Och då tar jag igen och väljer verktyget för text på bana. Och klickar någonstans. Och skriver min text. Och sen så tar jag de små fnupppinnarna här och drar en pinne till varje ände av halvcirkeln. Och så lägger sig texten perfekt på cirkeln här nere. Men som du ser är textriktningen fel, för den följer ytterkanten av cirkeln som om det vore en cirkel. Och då tar jag den pinnen som är här i mitten. Och så drar jag den precis rakt upp. Så att jag får texten på insidan av cirkeln istället. Och det ser ju rätt så hyfsat ut, men om jag nu tar och markerar allt. Så kommer du se att den övre texten den ligger utanpå cirkeln. Och den undre texten ligger inuti cirkeln. Och då har jag ju inte en perfekt cirkel här. Och här kommer nu nästa fantastiska trick. Om jag går upp och väljer text. Text på bana och alternativ för text på bana. Så kan jag välja att det ska justeras till mitten av texten istället. Och så klickar jag OK. Och du ser vad som händer här nu. Nu lägger sig texten så att cirkeln skär texten. Både där och där. Och då ser det väldigt mycket bättre ut. Och sen kan jag med bägge mina halvcirklar markerade ta och justera min text så att den blir precis så som jag vill ha den. För text som ligger på en cirkel så tycker jag ofta det är snyggt att spärra den lite grann. Så jag går till panelen tecken och så väljer jag en spärrning av den här. Jag tror jag drar raka vägen upp till 200. Och jag skulle kunna göra texten lite större. Och texten som ligger på cirkeln är också fortfarande redigeringsbar. Så om jag vill ändra texten så är det egentligen bara att dubbelklicka på texten.
så att jag får en blinkande textmarkör. Och så kan jag ta och skriva in mera text i min cirkel. Om jag vill kunna hantera det här som en enda form så kan det vara praktiskt att markera allt och sen välja objektgruppera så att det blir som en hel grupp. För i och med att jag har grupperat den så blir den en sammanhängande form. Så att om jag senare har gjort något annat och sen så har glömt att det här var två halvcirklar så spelar det ingen roll vilken jag markerar på utan bägge blir markerade. Så att jag till exempel kan ändra storlek på alltihopa på en gång. Eller rotera och flytta det någon annanstans på min arbetsyta.